Andersson och Mondi. Och Mondi in i straffområdet, spelar bollen mot Ajeti som kastar bollen i mål! Hittar Boja. Boja ställs mot Per Karlsson. Lurar honom fullständigt. Boja Turan! För Falkenberg. Avancerar, här kommer John Chibuike för Falkenberg och vi har 1-0! Ja, det är läckert avslut av John Chibuike. Den där långbollen och letade han sig in hela vägen och vad är det för mål? Han bara skjuter ifrån och vad är det nästan 40 meter Mathisen? Försöker lyfta den i mål och det gör han! Harry Firkic sätter 2-0 i den 90:e minuten. Daniel Sundgren går till höger. Daniel Sundgren med en Goto som är genom! Genom! Goto! 1-0 AIK! Liten chip som är bra från Sebastian Olsson och här är Omarsson. Och då är Dines som Hej, vi ska till prispall, Claesson han är iskall och Sveriges Messi kolosselt gitar sig fint fram. Nu Stig och Ludde sköter kanterna med stilbram och utmanar du Danielsson med pannan blir det pinsamt. Vi kommer som Gula Väggen, gå hand i hand.